Ja, nu är det ju dags igen. I ny höst. Nya... Ja, här är kulor och krut som vanligt. Men i år ska jag prova en... Jag har alltid kört Orux förut. 180 grejer när jag brukar ha. 180. Men nu ska jag prova en 200 grejens kula. Och se. Det här verktyget använder jag när jag ska ta bort krutrester i... Det tändhatten har suttit. Jag tycker det är lite viktigt att få hylsa perfekt. Kallas skryt då. Men handlag finns ju någonting som heter det. Färdigt. Krut i burken. Kulan på. Jag har tittat i laddtabeller så jag har rätt mängd krut. Man ska inte överladda för då går bössan sönder, slutstycke i huvudet, käken släpper. Det blir trubbel om det är för mycket krut. Men när jag skakar på min patron så här. Så är han full. Massa patron.